Hej allihopa och välkomna tillbaka till min YouTube. Som ni märker så kommer jag snacka svenska den här gången. Vi kommer fixa lite subtitles så att alla förstår. Idag kommer jag testa i samarbete med Björn Axén deras vårande inpackning som ser ut så här. Ja, ger mycket glans, ger en lätt typ så ton av karamell ifall man har blont eller ljust hår, men funkar på alla hårfärger. Tvättas ut efter några gånger och ja, sen har vi den här, en volympasta. Och som sagt, ingen pasta man äter utan som man har i hårbotten. Så första steget är att jag ska tvätta håret och sen så ska jag såklart lägga i inpackningen. Så ja, jag tycker vi kör igång. Okej, som ni ser så har jag tvättat håret och torkat det. Och ja, jag tycker att jag ser en nyansskillnad i håret. Och det var ju det som är faktiskt meningen. Och glansigare, känns friskt. Jag gillar det. Nu tänker jag att jag ska fortsätta vidare med den här volympastan som jag ska lägga i hårbotten. För att få lite mer volym och den funkar dessutom också som en typ som ett torrschampo liksom. Luktar väldigt gott, måste jag säga. Nu är jag klar och ja, som ni kan se så har jag fått mycket volym av den här pastan jag använt innan. Den kan man alltid liksom arbeta uppåt mer och mer och mer. Och sen även stylat lite i topparna. För att jag gillar att ha det platt när jag har lite kortare hår. Ja, så här blev resultatet. Jag tycker det blev väldigt bra, måste jag säga. Tack så mycket för att ni kollade den här gången, så ses vi väldigt snart igen. Ha det så bra, hejdå!